Programmet presenteras av Dagens Juridik, Sveriges juridiska dagstidning, Lawly, din digitala jurist i bakfickan, var och när du vill till en bråkdel av marknadspriset. Hej och välkomna till Juridik för alla, den här kursen om alla de rättsområden som vi möts av i vår vardag. Och först ut är det vi kallar för statsrätt. Konstitutionell rätt och statsrätt, vilket är grunden för inte bara all juridik utan också det som ger själva demokratin och vår statsbildning sitt berättigande. Vid min sida har jag Donna Hariri, Hon är jurist, föreläsare, författare och i det här sammanhanget också med och ställer frågor till vår expertgäst som inte är någon mindre än Thomas Bodström. Mm. Thomas Bodström är advokat idag, före detta justitieminister före mm. detta ordförande i justitieutskottet i riksdagen mm. och expert på frågor, <laughs> inte minst om hur politik mm. och juridik och mm. så hänger ihop. Du är varmt och hjärtligt välkommen. Thomas. Tack så mycket. Mm. Först och främst, vad är egentligen statsrätt? Ska vi säga, hur hänger den ihop med det jag nämnde alldeles nyss, nämligen demokratin? Alltså statsrätt, det finns egentligen i alla länder kan man säga, och det, är ju, det, det grundläggande är ju demokratin. Eh, och hur man ska bygga ett land på olika sätt så att inte medborgarna ska bli kränkta men ändå ha en frihet, men också ett ansvar. Och det där bygger ju också på hur Historiskt liksom, landet har landet byggts upp. Och Sverige är ju till exempel präglat av Axel Oxenstiernas... Liksom, hur han byggde upp våra myndigheter. kan man säga. Medan USA, till exempel som är ett eh, land, de bygger mycket på frihet. och Det är egentligen grundat först i slutet på 1700-talet, Hon de fortfarande lever på. Mm. mycket de, de här frihetsbegreppen som finns. Och, eh, sen har det där utvecklats naturligtvis i, i, i takt med tiden. Men, men statsrätt är, är grunden för vår demokrati. så kan man samfatta. Mm. Och då tänker jag nu då att vi ska gå igenom lite begrepp som, ja. som dyker upp då då när man, mm. när man pratar om de här frågorna. Och ett begrepp som jag ofta sätter på, ändå, kanske för att jag är jurist, men det är samhällskontrakt. Ja. Vad är det för något? Samhällskontrakt är, är, det bygger på att det finns någon form av förtroende. Mm mellan de som leder landet. och Det kan ju se ut på olika sätt. Naturligtvis. Vi kan ju ha monarkier och, och, och vi kan ha republik och så vidare. Men vi kan också, som Sverige, har till exempel, en monarki, fast utan makt. Men det bygger på att man kan säga att alla ska sköta sig. Det handlar om att de som har makten ska, ska regera landet på ett, på ett korrekt sätt. De ska inte straffa medborgarna. Man ska veta vad som gäller. Man kan inte ta ut liksom, skatter och ta pengarna själva och så vidare. Men det bygger också på ett ansvar för medborgarna, till exempel just att betala skatt. Och för skatten ska man ju ha någonting. Och då är det ju så att medborgarna betalar skatt och staten ser till så att har ja, du betalat skatt och blir du sjuk så har du rätt till sjukvård och dina barn har rätt att gå i skola och så vidare. Och på så sätt så blir det ju ett kontrakt där man kommer överens om att vardera sida har ett ansvar mm. men också en skyldighet att uppfylla det här kontraktet. Mm. Kan vi konkretisera ännu mer? Om vi tar några exempel på, om vi tänker för medborgaren. Ja. Vad skulle några såna exempel kunna vara? Ja, för medborgaren är det förstås att medborgaren mm. Skatt är ett bra exempel. Mm. Därför att, att medborgarna betalar skatt och för skattepengarna så bygger vi våra skolor och sjukvård och det kommer tillbaka till medborgaren eh, när den här medborgarens barn behöver gå i skolan och när man själv blir sjuk. Och Då kommer mm. de här pengarna tillbaka. Mm. Och det här... Lite som en försäkring, skulle man kunna säga. Mm. Och Det är lite att... det här juridiken kommer in. Va? För Allt det här omgärdas ju faktiskt av juridik. När du pratar om skola och sjukvård, och så. vad har man rätt till och vad, vad betalar man skatt? Ja, så så vidare, va? Lagarna är ju till för att man inte bara ska ha så att säga, ett muntligt avtal om det här. utan Det ska ju finnas den här tryggheten som finns, till exempel. Och ett exempel är ju att kommunerna har ju ett ansvar för att de kommuninvånarna som bor där, de ska inte svälta ihjäl på gatorna, utan då har de ett ansvar för att ta hand de... om sina medborgare. Och då kan man ju tycka att ja, de kanske inte betalar skatt. Nej, men i grunden ska alla betala skatt, för att en dag kanske man själv hamnar på gatan. Och då ska man veta att kommunen inte hand om en. Mm. En ganska komplicerad fråga i sammanhanget, men jag vet att vän av ordning alltid ställer den ändå. Ett kontrakt förutsätter ju någon form av ömsesidig viljeförklaring. Aha. Jag har aldrig skrivit under något kontrakt. Vad svarar du på det? Nej, det kan man säga att man är mer i det här samhällskontraktet vare sig man vill eller inte. Sen är det inte alla som accepterar det, för det är en del som då försöker undvika sitt ansvar. Men, men det är ändå någonting som man kan ju kalla det ett slags kollektivavtal, alltså ett tvångsavtal som man förväntas att vara med i. Och man har ju en skyldighet att betala skatt helt enkelt. Så det, är inte, det är inte riktigt ett avtal på frivilligt. Mm. Men vi kan ju säga så här, det är ju i alla fall demokratiskt, därför skatter och så vidare är ju demokrat, bygger ju på demokratiska beslut. Men det är inte som i vårt fall 10 miljoner olika viljor som kan regera. Mm. Okej, jättetydligt. Mm. Det är samhällskontrakt. Ja. Det, är klart. Maktdelningsprincipen, då? Det är också ett ja. begrepp som dyker upp. Då, då. Just det. Mm. Och det. där När man hör maktdelningsprincipen så tänker man på det klassiska, Montesquieu som, som gjorde att inga delar av ett samhälle ska vara för dominerande. Och det har vi faktiskt fått ett väldigt färskt exempel på, nämligen eh, valet i USA. Och det bygger alltså, om man ska ta grunddelarna så är det först en verkställande och det är regeringen, presidenten, och den lagstiftande, som är parlamentet, eller riksdagen. Och sen är det domstolarna som ska kontrollera det här. Och där fick Vi ett väldigt bra exempel för vi hade ett val i USA som inte accepterades av presidenten. Och Han försökte på olika sätt sätta press på domstolarna. Och där har man ju dessutom systemet att presidenten har utsett eh, domarna. Men eh, man kan väl säga att USA visade att deras system fungerade. Därför Domstolarna accepterade inte det här de föll inte liksom efter förtrycket. Så Det var ett väldigt bra exempel på maktdelningsprincipen. Sverige anses inte ha maktdelningsprincip på samma sätt. Mm. Därför Vi bygger vårt på, på lite på annorlunda, just att all makt ska utgå från folket. Det är grunden i hela vår... Alltså det, och det tycker jag är den finaste av alla paragrafer mm. i svenska lagen. Mm. All offentlig makt utgår från folket. Så vi har inte riktigt det som man kallar för maktdelningsprincip. Men vi har ju en variant av det, i alla fall, nämligen att vi har oberoende domstolar. Till exempel. Som betyder? Att inte en, en statsminister får ringa upp en domstol och säga nu tycker jag att du ska döma så här. Faktum är att det där bryter ganska många politiker mot. Jag har säkert gjort det själv också någon gång när jag var politiker. Därför att Bara det att en justitieminister eller en statsminister blir upprörd och tycker att det borde dömas på ett visst sätt är ju en viss form av påtryckning på en domstol. Mm. Men eh, i grunden så, är, är, så bygger det på att domstolarna ska vara oberoende och fria, och ingen regering ska tala om hur de ska döma. Och det här får man ju tänka tänka på något som var uppmärksammat i det här ASAP Rocky-fallet när ja. Trump hörde av sig då till statsministern, eller ville komma i ja. kontakt med statsministern och tänkte att det ja. kanske gick att lösa. Då. Och, och det är ju så här, det, det var ju politik från Trumps sida, men där mm. kan man säga att det är Trump inte ensam om. Nej. Det har också både svenska... Statsministrar och ministrar har också gjort. Och det där är lite kul. När jag var politiker så var det där ganska vanligt i EU, faktiskt att det kunde hända att någon fängslad svensk satt i fängelse eller häkte någonstans och då hände det att jag tog upp det med den ministern. Då fick man alltid svara så här, att ja, i vårt land har vi oberoende domstolar. så så det det kan inte jag lägga mig. Och så var det åt andra hållet mm. Likadant. Men det var ju en viss form av politik och en viss form av, av påtryckningar som man egentligen inte ska göra. Nu blev det ju inte särskilt allvarligt av det. Därför att Det blev inga påtryckningar i praktiken, utan det handlade mer om politik. Men om man ska gå tillbaks ifrån då, så tillbaka Menar du, då på så att jag har förstått, det här, att, men att maktdelningsprincipen inte har inte innebär egentligen så mycket för gemene Nahen eller för medborgaren här? Jo, i Sverige, det, betyder, att, ja. det är en väldigt, väldigt viktig del att inte okay. fördela makten eh, alltså på ett och samma ställe. Okay. Mm. Och Då har man just USA som exempel, för då hade ju Trump helt kunnat regera vidare. Och sen hade det, man kunnat, eh, det viktigaste är ju också, att man inte kan, i, i vårt land då, som med, med grundlagar att man inte bara kan ändra. Som man säger så här, nu har jag vunnit valet och sen upphäver vi alla val. Det var ju faktiskt Adolf Hitler. Han blev demokratiskt vald, mm. men, men ändrade så att Man behöver inte ha några fler val efter honom. Mm. Så att Det är oerhört viktig del att man inte bara, så fort man får makten, kan missbruka den. utan Det finns en garanti för att, för att makten inte missbrukas. Ska vi ska väl säga också till dem då som inte ser sig för grundlagar att det du säger kräver ett, en, ett riksdag, mellanliggande riksdagsval, så att två riksdagar ska fatta samma beslut när det gäller att ändra en grundlag. Det går att ändra, men det är ett trögt system. Ja, och det är inte bara så, utan det ska dessutom vara tio månader emellan. därför att Annars skulle man kunna fatta det beslutet precis innan valdagen och sen direkt när man kommer tillbaka efter valdagen. utan Det ska finnas en tid för reflektion. och Det är ju naturligtvis en garanti att ha den här trögheten för att man inte bara ska kunna ändra till exempel när val ska hållas och så vidare. Men men vilket skydd har man då som medborgare tänker jag, gentemot liksom makten, den politiska ledningen? Ja, den, allra viktigaste delen i Sverige, mm. den allra viktigaste delen i Sverige, det är faktiskt att vi har val. De som, därför att regeringen har väldigt mycket makt och riksdagen har ju väldigt mycket makt. Vi väljer till riksdagen, som bekant, och så väljer riksdagen en regering. Men är vi inte nöjda med det, så röstar vi bort den. Och Det är också så att riksdagen kan ju rösta bort en regering, en enskild minister eller en statsminister när som helst i princip. Det går på några dagar. Eh, och riksdagen kontrollerar regeringen, för regeringen har väldigt mycket makt och då måste man ha någon som kontrollerar den. Men folket kontrollerar riksdagen genom val. Mm. Och eh, det är nog den viktigaste faktiskt, delen eh, för människor, att kontrollera makten. Det är att passa er. Om ni inte sköter det, då röstar vi bort er. Sen har vi i grundlag vissa skydd för medborgare gentemot statsmaktens klåfingrighet, ja. inte minst andra kapitlet i regeringsformen. Du kanske kan berätta? Ja, där handlar det ju om de friheter som var, yttrandefrihet och så vidare, och eh, religionsfrihet, och också skydd mot religionsfrihet. Vi kan inte prackas på en, en religion bara. Och där är det faktiskt en väldigt intressant sak. Vi talar ju om monarkin till exempel och säger att det är så odemokratiskt, man, man ärver ju makten. Och det kan man tycka, och jag är själv republikan i, i många avseenden. Men jag reagerar ändå mot att, säga att man säger att det är odemokratiskt rakt in. För det är det faktiskt inte. Därför riksdagen skulle ju kunna ändra det här och folket skulle kunna rösta på partier som säger att vi avskaffar hela monarkin. Bara mm. rakt av. Så att den vilar ändå på demokratisk grund, även om det inte är särskilt demokratiskt att ärva kungatiteln. Men passar inte för svenska folket så det är det bara att rösta på ett sätt för de partier som vill ändra systemet. Och Vi kan avskaffa det med en viss tröghet, men vi kan göra det relativt fort ändå. Mm. Bra. Nu, en, ännu en anledning kanske för vissa. Jag tänker för att, för att ibland så känner jag väldigt många att det spelar ingen roll vad jag gör, och val och mm. och ingen som lyssnar. men att, här blir det tydligt att man kan göra otroligt många skillnader. Jag hade faktiskt den diskussionen idag mm. med en advokat som klagade lite på... Och, och jag blir lite trött på det där ibland, att ah, politiker bara snackar politiker mm. gör. och gör. Det är klart att jag menar, det, det kan framställas så, men det viktigaste man brukar säga till, eller som jag brukar säga till dem... Så här, jag förstår att man kan vara trött på politiker på systemet, men säg med vilket alternativ vi ska välja. Vad ska vi ha istället för det politiska systemet? Mm. Och då är det ju diktatur, eller att vi gör så att... Det är, alltså vem som helst kan göra vad som helst mm. utan några konsekvenser. Och då är det faktiskt, Jag har inte hört någon som har tyckt att vi ska avskaffa det politiska systemet. På tal om politiska system, mer om samhällsstyrning, tänker jag. Ja, de här huvud, huvudinstitutionerna som då ligger till grund för vår statsbildning, jag tänker framför allt på det du redan har nämnt riksdag, regering och sen mm. även förvaltningsmyndigheter. Då pratade vi pratar mm. Det de statliga sådana som ja. ligger under, direkt under regeringen. Ja. Berätta lite, hur fungerar det här? Hur är det tänkt att fungera och, och vad är det som fungerar? Ja, alltså regeringen styr riket, så står det ju. Eh, och Det är en ganska ansvarsfull formulering, får man säga, att styra riket. Men man gör det på olika sätt. Och I Sverige så styr man det genom myndigheter, kan man säga. Och Myndigheten har väldigt stark makt i Sverige. Det, är, det kan man ju se inte minst i det här pandemin, med hur Folkhälsomyndigheten har vuxit till en gigantisk maktfaktor. Och Ibland till och med så kan de gå emot lite vad regering och minister har sagt. Men man ska komma ihåg att regeringen styr myndigheterna. Och det är alltså så att myndigheterna är faktiskt politiskt styrda på så sätt att det är den regering som sitter vid makten som styr myndigheterna. Det här innebär på olika sätt att man ger instruktioner till myndigheterna hur de ska agera. Och när jag var minister tyckte jag alltid det var roligt att säga det när jag hade ett exempel möte med poliser eller åklagare, sa sa så här. jag ni är ju en politiskt styrd organisation. Då blev de alltid så här. Vi är inte politiskt styra. Jo, det är ni faktiskt. Av den regeringen sitter vi i makten. Men det finns klara och tydliga gränsdragningar för det här. En regering ska ju ge instruktioner hur en myndighet ska arbeta. Vad de ska prioritera. Man kan ta ett exempel på polisen som exempel. Så ska regeringen kunna säga så här. Vi vill satsa väldigt, att polisen satsa väldigt mycket på narkotikabrott. Hur säger man det? Jo, Det kan man säga på olika sätt. Man kan mm. göra det Dels genom sin budgetproposition. Mm. Sen har man något som kallas regleringsbrev. Mm. Och då är det instruktioner på hur regeringen ser då att en myndighet ska arbeta generellt. Myndigheterna brukar protestera och säga, finns det någonting ni tycker att vi inte ska prioritera? För att Det är lite politiskt där också och man vill ju att de ska prioriteras så mycket som möjligt. Men det här, och så kan man också, man kan på olika sätt då, styra myndigheter. Men man får inte styra myndigheterna i enskilda fall. Det är lite som i domstolar då. En, en minister, eller en, en, och framförallt inte en statsminister, får inte ringa upp till en myndighet och säga att jag tycker att ni ska döma det här i det här fallet. Och jag har hört att min granne här ska få bygglov. Det tycker jag att ni ska faktiskt bevilja, för den här grannen är väldigt schysst. Så får man alltså inte göra. Däremot så får regeringen säga då, eller till myndighet, och ändra lagarna naturligtvis, att det ska bli enklare med bygglov och så vidare, generellt. Eller att det är viktigt att olika myndigheter prioriterar hast eller att det ska gå snabbare, och så vidare. Så att generellt så styr man myndigheterna, men inte i de enskilda fallen. Men regeringen har ju väldigt, väldigt stor makt i ja. Sverige. Va? Ändå är det så att regeringen är faktiskt underställd riksdagen, som ja. svarar för riksdagen. Ja. Hur fungerar det där i praktiken? Jo, det fungerar så att riksdagen kan, utöver att man efter valet... Man, man röstar ju faktiskt inte för vilken regering, vilket man kan lätt tycker att man gör när det är en valrörelse eftersom det är, det är statsministern och det är oppositionsledaren som är förgrundsfigurer. Men man röstar ju på riksdagen, och riksdagen utser eh, statsminister. Och statsministern utser sina ministrar. Men under hela mandatperioden så utövar riksdagen kontroll över regeringen som en slags... Liksom, håller liksom verkligen koll på den. Och är man inte nöjd med den då kan man väcka misstroendevoten- mot en, eh, en statsminister eller en enskild minister. Vem kan göra det? Det är riksdagen det är riksdag som beslutar om mm. det. Och då går det fort. Då går Det på några dagar. Det här har lite missbrukats, faktiskt, kan man säga. för det är just en viktig del när en minister har gjort ett formellt fel som det ska användas. Men nu kan man nog säga att båda sidorna har gjort sig lite skyldiga till att använda det här politiskt. Va? Och det är inte meningen faktiskt, utan det är just när en, när en minister har liksom gjort ett riktigt grundläggande formellt fel. Va? Och Det här eh, har vi haft exempel på i Sverige, där det verkligen har funnits grund för det och, och där man också har, har haft diskussioner. Sen så brukar det alltid bli, jag tror till och med det har varit så varje gång, att om den här enskilda ministern känner så här, nej jag kommer att bli bortröstad så är det bättre att avgå före. Man vill inte vara med om förnedringen att, att äh, bli liksom sparkad av riksdagen inför, öppna, liksom inför hela svenska folket. Utan Då avgår man istället. Men jag tycker det här faktiskt att äh, alla partier förtjänar lite kritik. Därför är, misstroendevotum är en viktig kontrolluppgift och det är till för att man ska använda det när det finns riktigt formella fel. Det är inte politiskt för att man inte gillar ett skatteförslag eller ett förslag om att höja straffen för våldtäkt. Eller någonting. Det är inte där man ska göra utan det, det. ska man göra på annat sätt. Sen finns det andra sätt att kontrollera ministrar. och Det är ju att man kan ställa en direkt fråga. Alltså en skriftlig fråga helt enkelt till ministern, eller statsministern. Ska svara Eller så kan man ha en interpellation. heter Det Och det är liksom en liten minidebatt i riksdagen där då ministern kommer dit för att svara och så ska den här riksdagsledamoten som har skrivit interpellationen... Så blir det blir en liten minidebatt. Man får gå upp tre gånger. och Då kan andra riksdagsledamöter haka på. Och det här var också någonting som det var väldigt ovanligt förr i tiden. Förut var det så här... Oj, det har skrivits en interpellation! Oj, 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 vad händer nu? Nu skrivs det hela tiden. Mm. Det är alltså, varje vecka så är det jättemånga interpellationer. Och då är tanken att den nyfikna och intresserade allmänheten ska ta del ska av jag det och tänka att den där tycker jag nog varit bra, men hon ja. vill jag inte ha kvar. i... i ja, i och, och interpellationer, är ju då, så, så, det är ju ganska spännande debatter ja. många gånger. Hon eh, tar ut svängarna, och ibland får man en liten tillsägelse av talmannen och båda språket. Mm, mm. Ja. Men om vi, om vi går ifrån lite grann då myndigheter nu, tänker mm. jag, och, den, och hur de styrs, och pratar lite mer om kommuner. Mm. För Kommuner, men också regioner landsting, är lite grann så här småstater mm. ja. i staten. Ja. Berätta mer om liksom det kommunala självstyret. Jo, alltså, vi har ju är det 290 kommuner, eller vad det nu är. Jag tror att det är det. Eh, då är det ju så lite också att där ska ju inte, vi har ju vissa frågor som är kommunala. Det behöver inte vara hugget i sten. Vi har till exempel skolan som numera är, är, alltså det är kommunernas ansvar, kommunalisering, och Det, gjorde ju, det var ju framförallt Göran Persson som drev fram det. Eh, och tidigare var den ju statlig. Och nu är det, många som, nu är det en politisk diskussion om man ska gå tillbaka och förstatliga den här igen. Eh, men det är ett typexempel på där det kan växla mellan kommuner och staten. Eh, och vad är men, skillnaderna då? Om ja, är skillnaden, är att, är skillnaden är att kommuner ska ju då ansvara för skolan. Sen är det så att kommuner får ju statsbidrag från staten för att kunna liksom ha råd med allt det här. Men de, har ju också en, en, de bestämmer ju också sin egen kommunalskatt, kommunerna. Och det kan ju variera mycket, naturligtvis. Men man har alltså vissa frågor som är kommunala och sen har man vissa frågor som ligger under regionerna, som det nu heter, alltså för det där landsting och sen de har man statliga frågor. Och eh, Det som är minst, om man säger, om men som är högaktuellt nu, det är ju just regionerna. För att De har egentligen sjukvård och kommunikationer. Det är det som de har. Alltså kollektivtrafik? Ska vi säga. Kollektivtrafik. Ja. Det, är det är inte tågen internet, mellan Stockholm, nej. nej Utan vi... det är just kommunikationer eh, inom just eh, länen. som ändå och det, här är, det är inte så mycket, men nu är sjukvården en så otroligt stor fråga inte just nu, med tanke på coronan. Eh, sen har man en viss del också kultur, kan man säga. Men jag kan väl säga så här, att jag tycker att eh, under den här coronapandemin som har, så har man uppvisat faktiskt ganska klara brister och Det har ju varit en diskussion om man till och med ska avskaffa regionerna och bara ha kommuner och stat. Det där ska bli väldigt intressant att se nu när utredningen kommer. därför att ansvaret blir lite Man kan ju tala om delat ansvar, men det kan också bli en slags blame game där man bara skyller på varandra, och det är precis det som händer nu. alltså Regeringen skyller på, på regionerna, där det kanske är andra politisk färg som styr. och så kan man också skylla på kommunerna. därför att Ansvaret är inte alldeles helt tydligt. Eh, så att det som jag faktiskt tyckte var... Eh, jag trodde att det skulle fungera bättre, mm. faktiskt, än vad det gör. Vi har ju en bild av att Sverige fungerar så oerhört bra. Men eh, jag tycker att det har visat brister faktiskt under pandemin. Vem som har ansvaret, Jag tror alltså, Den här frågan har ju växt många gånger därför att man har pekat från, från allmänhetens sida på att i den och den regionen så får man det och det inom sjukvården. Mm. Här får vi bara det och det. Ja. Alltså är vi inte jämställda in, inför sjukvårdsutförandet eller till och med lagen. Och det är en politisk fråga. Alltså. Ja, det Sen är det ju så att regionerna ska ju förstås anpassa sig lite. Det är klart att det är en väldigt stor skillnad att ha en, en region i Norrland jämfört med Stockholm, som, som kanske har en fjärdedel av alla medborgare i Sverige, så det är det klart att det görs på olika sätt. Men ska man ha den här friheten för regionerna och kommunerna, då måste man ju också förstå att det inte kan styras på samma sätt. Sen har vi ett utjämningssystem bland kommunerna, därför att det kan vara så oerhört mycket dyrare. Med, till exempel, man har inte alls samma skatteintäkter eh, som man har i de stora kommunerna. och Det gör ju att man kan behöva ge pengar från de rikare kommunerna till fattiga. Men det är också en politisk fråga hur mycket man ska ha ett sådant utjämningssystem. Och samtidigt, det jag hör här nu då och det jag tänker på, det är lite grann den stackars medborgaren. För jag menar, det här är ju komplicerat. Mm. Var går gränsen? Ja. Vad, vilket ansvar har egentligen ja. kommunen ja. i slutändan? Vilket ansvar har regionen och när ska jag mm. gå till politikerna? Alltså, medborgaren, alltså, vart hamnar medborgaren i det här? Vart medborgaren, är, är... medborgaren har ju då möjlighet att påverka inte bara vilka som sitter i riksdagen och regeringen, utan man väljer ju faktiskt också till regionerna och till kommunerna. Eh, något som man diskuterar och funderar på det är om man ska ha skilda valdagar. Det har man ju i många länder, därför man inte ska blanda ihop det. Många är ju så fokuserade på att rösta på eh, vilka ska sitta i en riksdag och regering, och det dominerar ju fullständigt. Och Sen när man går till vallokalen säger de att regionen ska jag också rösta i. Och så känner man att det är ett namn. har kommunen också. Och så röstar man samtidigt. Om man hade skilda valdagar då skulle det bli helt andra valrörelser när det handlade just om regioner och kommuner. Och man kan fundera på om inte det skulle stärka demokratin, mm. därför att då skulle det Eh, då, då skulle det bli mycket tydligare vilka som man egentligen röstar på. Och det är ju en liten brist på demokratin när man inte riktigt vet. Då mm. ska man, klart, man på. klart för sig att väldigt många av de stora politiska frågorna i Sverige som rör just skola, vård och ja. omsorg är inte en statlig angelägenhet som huvudman, utan nej. det är just landstings, eller förlåt, med region, ja, ja. regionalt eller kommunalt. S skola och sjukvård till exempel, som är kanske våra största frågor, är ju någonting som inte staten men, styr ut, över. Mm. Men jag tänker ändå så här, utöver att Rösta, alltså, och mm. valet, tänker vilken möjlighet har jag som medborgare att kontrollera och få någon form av insyn i all denna maktutövning? Det är inte alldeles enkelt, men vi har ju i alla fall en oerhört stark offentlighetsprincip i Sverige. och Det gör ju att nästan allt är offentligt. Det här kan en del politiker tycka är lite jobbigt, därför att man kan begära ut alla möjliga olika saker som de har för sig, men det är en viktig del i kontrollen. I praktiken så är det ju så att det är svårt för en enskild person... att Man kan begära ut någonting och så kan man säga att den här ministern har gjort si eller så. Men det händer ju inte så mycket med det än att man kan springa runt i grannskapet eller ringa på sina grannar och säga Titta vad den här har gjort mm. I praktiken så är det ju media. En fri media är ju oerhört viktig för att kontrollera makten. Man brukar kalla det för tredje statsmakten. och Det, det är väldigt viktigt att vi har en fri media som som just kontrollerar. och Då är det ju oerhört mycket mer effektivt då när du exempel tipsar, och du dessutom har rätt att vara anonym mm. för att det inte ska bli några konsekvenser för dig om någonting som någonting du har snappat upp eller du vet att den här regeringen, eller ministern, eller enskilda politikern eller kommunen inte minst eh, har gjort någonting alldeles tokigt. Här finns det också ett litet demokratiproblem. därför att Det inte alltid är lätt för de lokala medierna att eh, göra sig ovän med den politiska makten i kommunen. Särskilt inte om det är en kommun som har haft samma politiska majoritet år efter år efter år. Så är det inte alltid så enkelt eh, för media, alltså de, den lokala medien att ställa den politiskt ansvariga till till svars, därför att den kan liksom hämnas lite med att då blir det inga fler intervjuer. så att det, är inte, det är inte alltid så där enkelt som man tror, men media är en väldigt viktig del. i det. Alltså, mm. Nu är du väldigt öppenhjärtig. Här. Du är tidigare bra. <laughs> och Jag tror att väldigt många av deltagarna och åhörarna i den här kursen ändå skulle vilja ha någon liten interiör. Du har suttit i maktens mm. ja. korridorer i, i ja. många, många år. Var du av samma uppfattning då, eller var det ibland så att det skavde? Jag har faktiskt alltid varit vän av, av en medial granskning. Sen kan man ju bli irriterad på enskilda journalister och enskilda intervjuer. Men jag kan säga så här, att jag har blivit intervjuad jag vet inte hur många gånger, men det har ju varit så särskilt när jag var politiker, men också efter. Och, eh, jag kan säga hur många gånger, men väldigt väldigt ofta när jag var minister var det varje dag. Det är extremt sällan som jag har blivit felciterad. Det har rört sig om missförstånd. Skulle jag vilja säga. Man kan lita på det. Däremot är det väldigt vinklade nyheter ibland. Men det är också en viktig del av demokratin, att tidningarna måste få ta ställning. Så att Media har en viktig roll, även om det kan vara enerverande för en och annan politiker. Det är till och med så att det är för en viktig del i att vi har alltså mediestormar, att vi har skandaler. Så att säga. I diktaturer finns det inga skandaler. Mm. Det är viktigt att komma ihåg. Där blir det aldrig skandal om eh, diktatorn. Media har inte den möjligheten. Sen så är det en avvägning hur långt media ska gå inom den liksom privata sfären, och proportioner till det misstag som kanske har gjorts. Och där finns det alla anledningar att ha en diskussion. Men för den enskilda medborgaren så är media en väldigt viktig del av granskning av makten. Jag vill, Innan vi rör oss till nästa block, så vi ska prata alldeles snart om här, hur, när politik blir bli lag men, men en fråga som jag jag mig tänker att många ändå kanske ändå ställer sig när de tittar på och lyssnar på det här samtalet är ju också eh, det här med, som vi var inne på alldeles nyss att, att ja, men det är ganska komplicerat för en medborgare att påverka, ändå påverka sin kommun om man ska veta vem ska man ska prata med. Mm. Och, och Då tänker jag också ur ett demokratiskt perspektiv att en förutsättning är att man kan språket, mm. eller att man är ihärdig mm. eller att man har tid och möjlighet. Mm. Mm. Eh, hur är det för alla andra Människor, tänker jag, och som inte har språket, mm. som inte kanske ens tror på att ens röst gör skillnad, men som ändå är en stor del av vår befolkning. Vart tar man vägen då, om man vill påverka sin kommun, exempelvis? Eller? Ja, det är ju så att du, du har ju rätt att, utöver offentligt principer, så har du ju mm. rätt i att liksom, du kan följa den politiska debatten och så vidare i, i kommuner, och du kan naturligtvis skriva till de enskilda politikerna och utkräva ansvar, men man ska inte säga att det är särskilt lätt. att mm. göra Det va? Mm. det kan man säga. Man kan ju också påverka det genom att inte bara gå till den enskilda tidningen, utan man kan också skriva insändare, man kan försöka väcka debatt, på olika sätt man kan skriva artiklar och böcker. Men man ska inte överdriva hur, hur lätt det är, för mm. att det är klart att det är väldigt svårt för många människor mm. att göra det. Samtidigt kan man ju säga så här, ja i Sverige är vi tio miljoner människor. Vi kan ju inte ha så att alla tio miljoner människor ska alltså, varje dag sitta och bestämma olika saker. Det gör vi genom folkomröstningar, i och för sig, men de, har vi, de är ganska sällsynta i Sverige. Och jag, jag måste också säga att folkomröstning är ju ett sätt att... Det kan ju vara bra i vissa specifika frågor, till exempel om vi ska gå med i EU. Eller inte, men att göra det allt för ofta i politiska frågor det tycker jag faktiskt är en feghet av politiker. Mm. Därför att De har fått i uppdrag att sköta det här och då ska de också ta det och inte bara så här, nej, det här, gör vi, det här låter vi folkomröstningen avgöra. Det, det är det vi kallar för indirekt demokrati. Ja, och representativ ja, demokrati. Representativ. Vi, väljer ju, vi väljer ju de som vi tycker ska representera oss i, i partier. Då. Mm. Och enskilda personer det är det ju faktiskt att vi röstar på, fast mm. inom ramen för partierna. Då. Eh, och som sagt, om de inte sköter sig Bort med. Bort med dem. Så om vi ska sammanfatta den här lilla pyramiden. Då, så allra högst upp här så har vi naturligtvis 10 miljoner ja. invånare i Sverige. Sen mm. kommer det riksdagen ja. som, som, som har representation för folket ja. och som håller kontroll på de som egentligen styr och ställer och har ja. den riktiga, får man säga, reella makten, nämligen regeringen. Ja. Va? Och regeringen styr då statliga myndigheter. Ja. Dessutom har vi en grundlag som ger en, en kommunalt självstyre som grundlagen mm. fastslår. Ja. Men genom lagar då sätter upp ändå de ramar som gäller för mm. den kommunala verksamheten. Ja, ja. Och där har man till exempel skola och, och omsorg mm. inom kommunerna, och vården och kommunikationerna mm. inom regionerna. Mm. Va? Och därutöver så har du tryckt mycket på just de grundläggande demokratiska principerna som rör offentlighetsprincipen, insyn, medias roll, granskning. och till och med mediet att det är väldigt friskt och till och med lite, lite, lite ibland pulshöjande att som minister stå mitt i, i, i stormen. Är det korrekt så? Ja, det jag tycker jag var en väldigt bra sammanfattning. En BG skulle jag säga, hur ser fram? bara det var så komplicerat ja, ja, för lite strukturera ja, här på slutet. Ja, det var väldigt bra. Ja. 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 Och därmed går vi över lite kanske. Därmed går vi över till då, frågan om när politik blir lag. Mm. En klok människa sa vid något tillfälle till mig att lagstiftning är buteljerad politik va? Mm. Och det finns ett gammalt uttryck som att land ska med lag bygga. Ja. Vad innebär det? Jo, det är ju så att eh, lagar är ju ändå grunden för hur, hur vårt samhälle ska vara. Man ska kunna lita på att eh, det finns lagar som styr. Man, man ska inte få slå ihjäl sin granne hur som helst. Man ska inte ens få klippa, klippa till honom eller henne om man nu blir lite förbannad. Utan det, det, det ska finnas en trygghet för att inte grannen hoppar över staketet. Eh, och man ska veta vad som gäller, helt enkelt. och då måste vi ha lagar. Och lagarna, alltså, Poängen med lagar är att de, de gäller för alla. Det ska vara samma lagar oavsett om det är miljonärer eller om det är en fattiglapp. Det är samma lag som gäller. Och de är generella och de ska vara förutsägbara. Man ska veta vad som gäller. De får inte vara för krångliga. Utan man ska helt enkelt veta, veta vilka lagar man har. Och lagarna de stiftas ju i riksdagen. Det är faktiskt ganska många som svarar Högsta domstolen eller regeringen. Och det, men det, det är riksdagen som stiftar lag. Förvilla inte. Det är riksdagen, riksdagen, riksdagen. det är riksdagen. Det är riksdagen. Det. Ja, det för de som nu tänkte så här... Oj, där var det inte Högsta domstolen? så vill jag bara säga nej. Men Du, du är inte ensam om att ha fel i det här. Utan Det är riksdagen som stiftar lagar. Men det är ju inte så att lagen bara ligger där och väntar i riksdagen. utan Det är ju en lång process. Och där är det så att det Nästan all lagstiftningsarbete börjar med att man gör en utredning. Vem gör utredningen? Ja, det kan det kan på olika sätt. Dels kan det vara en parlamentarisk utredning så alla partier har olika representanter. Sen kan det vara en så kallad ensamutredare. och då, tycker man att då ger man den här utredningen till en väldigt klok person som utreder de här sakerna. Och En utredning det är en väldigt viktig sak. och Det där används ibland så att Ska de bara utreda saker hela tiden. Men det är ju viktigt att ha ett ordentligt underlag för om man vill verkligen göra en lagändring eller inte. Till exempel höja straff för någonting, ett brott. Och Då gör den här utredningen så att den lyssnar på olika liksom, experter på området. Man tittar hur det ser ut i andra länder, hur ser historiska, historiskt ut, och så vidare. Och Sen så presenterar man den här utredningen då för regeringen, som är den som har som har utsett det. Här. Riksdagen kan också tala om för regeringen att den måste utreda en viss sak. Och sen när den här utredningen kommer tillbaka till Regeringskansliet, då skickar man ut den här på remiss. Heter det. Och Då skickar man iväg den här utredningen till alla möjliga olika myndigheter som får tycka saker om den. Om den. Eh, och Det kanske är 30–50 40 50 stycken då, olika myndigheter eller intresseorganisationer, typ Rädda korset, Rädda barnen och så vidare som tycker till om det här och säger så här, det här är ett jättebra eh, förslag att vi ska höja straffen då för, för misshandel, till exempel. Eller så några kanske tycker nej att det här är bra för det här är meningslöst och det blir bara att människor sitter längre i fängelse. Alltså, Opinionsbildning. Man tycker olika saker. Sen ska då regeringen, efter det här då ska man ju försöka bilda sin uppfattning med alla de här kloka synpunkterna, eller mindre kloka synpunkterna. men någonting måste man göra. någonting Det kan vara ganska svårt. då att gå Om alla är emot det här, då kan man undra varför ska man göra det. Här? Är det verkligen liksom så klok idé? Så ibland stoppas det redan där. Man säger att nej, det var, det var nog inte så bra idé. Det här. Men om man inte då gör om man ändå vill gå vidare med det här så ska man ju då skriva ett lagförslag till riksdagen. För det kan Man göra, man kan gå vidare med det även om alla remissinstanser säger att Det kan man göra formellt. Ja, Absolut. Och sådär, ja, ja. Det. det kan man göra. Och Då så skriver då regeringen något som kallas proposition. Mm. Och Den går till riksdagen. Men innan det så vill man också ha en viss kontroll. Och Det är något som kallas för lagrådet. Och De granskar det här, och, och Egentligen är det, det, det steget före. Det kallas för lagrådsremiss. Och då skickar man egentligen iväg lagförslaget till några stycken som är från Högsta domstolen eller Högsta förvaltningsdomstolen. Alltså tre väldigt, några av Sveriges skickligaste jurister. och Då kan de säga så här. Nej men det här var ju ingen bra idé alls, därför att det här strider mot grundlagen eller mot EU eller kommissionen och så vidare. Men det är inte bindande, utan regeringen kan faktiskt gå vidare det brukar bli lite politisk liksom, eh, diskussioner om det här naturligtvis, att man struntar i Lagrådet. Men det har nog alla regeringar gjort någon gång. Man säger så här. Ja, ja, vi har hört de här kloka synpunkterna, men vi vill ändå gå vidare. Och då skickar regeringen den här propositionen till riksdagen. Och där börjar då det så kallade utskottsarbetet. För riksdagen består av massa olika utskott, finansutskottet, och justitieutskottet och, och så vidare. Och om det då hamnar till exempel hos justitieutskottet där sitter ju representanter från alla partier, och då ska de liksom mangla den här propositionen och göra om den till ett konkret förslag till riksdagen. Så att det blir ett konkret lagförslag. Och så gör de det. Och när det är gjort, så kommer det också till riksdagen. Och då ska man rösta. Det är det ni ser på tv, att man ska rösta på ja, eller nej eller avstå. Och så trycker kanske några fel. Inte så ofta, men det händer. Alla riksdagsledamöter har nog någon gång tryckt fel. Men och Då så går lagen igenom. Och eh, som sagt, grundlagar, då är det lite mer speciellt. Då krävs det två riksdagsbeslut och ett val emellan, och tio månader. Så alltså, för att det som från början är någon form av politisk diskussion som ja. kan väckas i media och så vidare... Ja. Och ni, när du var politiker, du diskuterade ja. med mot, politiska motståndare. Man tillsätter någon som säger nu ska vi sortera det här. Då ja. gör man den här statens ja. offentliga utredningar. Ja. Det är en sak. SOU är en sak, som är statlig, offentlig utredning. Ja. och offentlig utredningar. Men det kan vara på olika sätt. Men man gör en utredning. Mm. Och sen hamnar det hos regeringen. Och sen, ja. hela den här ja. sen klubbas det här i riksdagen, och då ja. blir det en lag. Men de börjar inte gälla omedelbart. För Nej, det är ofta så att det behövs lite övergångsregler för att den här, medborgarna ska hinna med. Så att säga. Så man säger att det här kommer att träda kraft ofta i det närmaste årsskiftet eller halvårsskiftet. Det brukar man kunna läsa i tidningarna så här, i slutet av juni för, för nu, från första juli, ska ni veta att nu är det här och här och här och här nya lagar. Och likadant i slutet på december, fast då är det jul så brukar inte folk läsa så mycket eh, om sådana här saker. Utan, men då kommer lagen ofta första, första januari. Det är inget som säger att det behöver vara just då. Det kan ju vara från första april och sånt också. Men, men, eh, men man måste ha en viss tid på sig för den här lagen ska träda kraft. Men allt börjar med en utredning, men det är också politiskt. Det ska vi komma ihåg, att man hör ibland politiker säga att ja, vi ska tillsätta en utredning. Men det som är lite intressant är att så här, när en politiker inte vill göra någonting då kan de ibland lite defensivt säga så här “Ja, ja, vi startar en utredning”. Mm. Men när man är offensiv och verkligen vill göra någonting då måste man också starta med en utredning. Sen kan ni, så att, säga... Ja, så Så man måste vara lite, liksom, lite kritiskare och säga “Varför tillsätter de en utredning?” ja, Och ni kan ge direktiv till utredaren också? Va? Ja, så ger vi direktiv till utredaren. Det är en väldigt bra fråga, därför att eh, det kan ju vara så att man styr den här utredningen och då kan man till exempel säga så här. Eh, vi vill att ni kommer med förslag på hur mycket straffen ska höjas för misshandel. Eller så säger vi så här. Vi vill att ni ska utreda om straffen ska höjas för misshandel, men vi vill inte att ni kommer med något konkret förslag. Utan utred bara en, olika sidor. En vanlig fråga som jag ofta får det är Um, om det är jurister som skriver, är det kanske en missuppfattning, men många tror att det är jurister, skickliga jurister som skriver lagen. Ja, men det är det men faktiskt. hur ser det ut? Och vem är det som liksom skriver lagen? Jo, he, därför att om man tar till exempel propositionen så mm. är det, det, så är det ju tjänstemännen, och de är ju inte politiskt Tillsatta. Mm. Det är en viktig sak att komma ihåg att Regeringskansliet består av flera tusen medarbetare. och Det är bara en liten liten del som är politiskt tillsatta. Alltså ministern och närmaste medarbetarna. Resten är tjänstemän. Men de jobbar ju för den regering som sitter vid makten. Och Det är i alla fall så att där är det ju ofta jurister som skriver lagtexten. Mm. Som, och Det är likadant när det går till riksdagen. Så är de också jurister som skriver. Och det tycker jag, det är ju bra, eh, därför att juridiska språket måste, är ju lite speciellt, och då är det ju bra att det är jurister som skriver det. Är det bra? Det är ju dubbla negationer och inskjutna bisatser. Det, det har blivit mycket mycket bättre. Aj, ja. det, lagarna är ju, man ser ju det på gamla lagar jämfört med nya lagar, att språket är ju helt annorlunda. Mm. Eh, och det är ju bra att vi anpassar och Sen tycker jag att det är lite vackert att läsa såna här gamla lagar för det är nästan lite, som på, lite mer som nästan lite i dikt. Precis, det är det klassiska Jag vet inte, jag vet inte alls vart ni, vart ni är på väg just nu, för jag får tack, alls de här tack, begreppen. Tack, tack. Men <laughs> på tala om just våra begrepp. För att, någonstans också uttrycker vi ganska slärt. Vi kastar ur, ur ja. ordet lag. lag. Lag, lag, lag. Men egentligen handlar det väl om en kedja? av olika regler. Jag grundlagen lista Grundlagar, ja. lagar, ja. förordningar myndighetsföreskrifter. Ja. Ska vi reda ut det här lite ja. grann? Lagarna är ju det som riksdagen fattar beslut för och som mm. hamnar i Sveriges författningssamling. Mm. Den här blåa lagboken, man ser som man tycker mm. oj oj, oj vad den var tjock, den är bara en mm. liten sammanfattning av det som är liksom Sveriges rikes lag, som är kanske som en stor bokhylla. Men den är ju ganska tjock ändå. Mm. Det vet ju alla vi jurister som har bläddrat i den. Men i alla fall, alla Det här är ju då det som är ja, de vanligaste lagarna. Sen har vi grundlagarna. som vi har pratat om. Och Det är det som bygger hela vår författning och tryckfrihet. Och, och Att vi har en eh, successionsordning alltså efter monarkin och så vidare. Och Där blev det ju en viktig ändring att vi numera har, eh, inte bara mandig manlig tronföljd. Eh, det var ju kanske den största förändringen man har gjort i successionsordningen. Eh, och, eh, men så är det regeringsformen och yttrandefrihetsgrundlagen, så att de är ganska få. Fyra närmare. Fyra stycken. Ja, och Det är just för att det här, är liksom, här vilar vår demokrati. Men annars är det ju lagar rakt igenom. Mm. Och, så att det, det är ju det lagar. Sen har det ju förordningar, och det är regeringen då som, som skriver förordningar. till. Och Man kan säga att det är lite mindre Tunga lagar, och det måste vara liksom lite snabbare, men inte lika rättssäkra. lagar. Och sen har vi myndighetsföreskrifter som myndigheterna beslutar om. helt enkelt. Det kan man kan vara... säga den ordningen att... Det är, och, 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 alltså, riksdagen stiftar lagar, regeringen förordningar och myndighetsföreskrifter är myndigheterna. Mm. Och sen har vi, och det var, kommer jag ihåg, det sa vår professor första veckan jag började på yrkesutbildningen, så började han prata om att, att det fanns EU-lagar, det, det, mm. att de, att det, EU det finns internationella mm. konventioner och att de väger tungt ja. och så här, plötsligt så känns det som att svensk lag inte väger någonting. Nej. Hur funkar det då? Alltså EU-rätten är ju mycket, mycket mer dominerande än vi tror. Mm. Vi är ju bundna av, av det som sker i EU. Eh, och Det kan man ju säga är en liten brist i demokratin eftersom medborgarna inte känner till det och inte vet om hur mycket som Sverige är bundet av saker och ting. Och Det kan bygga på direktiv från EU, det kan bygga på överenskommelser mellan olika länder och så vidare. Men vi är ändå tvungna att följa det. Så EU-rätten är lite speciell, för att det är faktiskt lite så står över. Vi har en skyldighet att följa det. Sen har vi internationella konventioner. och Där har vi sen ett antal år tillbaka, jag kommer inte ihåg exakt när... men Europakonventionen har blivit svensk lag, och nu också barnkonventionen. Annars är ju Sverige har ju traditionen att vi gör inte om de internationella... Eh, överenskommelserna och konventionerna till svensk lag automatiskt, utan vi följer principen att ja, men det här ska myndigheterna känna till och domstolarna känna till. Eh, så att vi behöver inte göra om det till svensk lag, men vi har en skyldighet att följa det. Sen kan det ju vara så att vissa av de här sakerna är ju så generella så det är svårt att tolka dem på ett visst sätt, för att det just handlar om grundläggande frihet och rättigheter, och det, det blir väldigt generellt. Du, vad händer om en föreskrift från en myndighet eller en förordning från regeringen så här, krockar med en lag från riksdagen eller kanske till och med grundlagen? Hur gör man då? då? Ja, Det är ju, ska ju inte skriva en förordning som strider mot lag, och lag står i högst. Det ska inte bryta mot en lag. Eh, och Myndigheterna ska ju följa de direktiv som finns. Sen finns det ändå en frihet hos myndigheterna. Men eh, en myndighet kan man ju säga, Vem kontrollerar då en myndighet? Ja, en myndighet har ju en generaldirektör och en generaldirektör har ingen som helst anställningsskyldighet. Så när en generaldirektör klantar sig, då får den generaldirektören gå på dagen. Det händer ju. Mm. Eh, och det är en viktig princip att det inte blir en utdragen process. Den här generaldirektören nej, nej, jag tänker inte avgå. Utan regeringen utser, men sparkar också generaldirektörer. Å andra sidan har ju de en annan anställningstrygghet än många andra. människor. Man får ett sexårsförordnande och så brukar man få tre år efter. Och Då är de liksom garanterade de här sex åren. Så även om du får sparken efter två år, så har du ändå rätt till den här ersättningen. Och Det brukar ibland bli också diskussioner i media. Men å andra sidan, man har ingen som helst anställningstrygghet. Det, det har inte heller ministrar. De kan få sparken antingen av statsministern, bara rakt av, eller av riksdagen. Mm. Å andra sidan så finns det då en viss kompensation, man har rätt till en viss ersättning under en period. Och för generaldirektörer som då har icke-politiska jobb så är det ju så att det behövs kanske lite mer garanti. Annars skulle vi inte få några, alltså människor vill ju ha någon form av trygghet. Mm. Och därför så måste det finnas på det här sättet, att man får, man får uppdragen som gäller ett visst antal år. Jag måste bara ställa en fråga om, om generaldirektörerna, eh, som mm. du säger har ett icke-politiskt jobb. Är de, är de politiska? Har de en partipolitisk tillhörighet? Hur nej, det, nej, det ska de inte ha, okay. eh, utan de ska ju jobba för myndigheten. sen är det ju som sagt att själva myndigheten är ju en politiskt styrd eh, organisation, men den ska, ju, ah, alltså den ska ju följa den regering vi har. Så att den här generaldirektören kan ju inte säga eh, att nej, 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 jag är inte borgerlig eller socialdemokrat så jag struntar väl i vad den här regeringen tycker. Mm. Utan man har ju en skyldighet att följa den regering som, som sitter vid makten. Bra, låt oss gå vidare och prata sista blocket nu. Domstolar och rättstillämpning. Ja. Nu har vi liksom kommit ja. hela vägen från lagstiftningskedjan till tillämpning och tolkning ja. av lagarna. Mm. Och juridik är ju mm. det är inte matematik, utan måste alltid just tolkas och, och tillämpas. Och, mm. sådär. Hur går det här egentligen till på ett sätt som medborgarna kan känna sig trygga i? De här lagarna som verkar så komplicerade för många som vi ja. ska ägna hela den här utbildningsserien åt, hur tillämpas mm. det? Berätta. Ja, Det är ju dessutom så att inte bara det att det kan vara krångligt, man har en skyldighet att känna till dem. Man kan inte alltså gå till en domstol och säga att det här hade jag ingen aning om att det här var brottsligt. Mm. Utan man har faktiskt en skyldighet att, att, att känna till dem. Och Det kan ju tyckas vara lite knepigt för att till exempel advokater säger så här, nej det där är inte mitt område, det kan jag ingenting om. Men den, enskilda medborgaren ska kunna allting. Men det är ju naturligtvis en logisk följd, därför att annars får du väldigt enkelt säga jag hade ingen aning om det här. Så att man har en skyldighet att känna till de lagar som finns. Eh, å andra sidan så talar vi om allas lika rätt. Alltså, lagarna ska gälla. precis eh, Som vi sa tidigare, så är det inte bara att det vi stiftar i riksdagen, utan när vi kommer till domstolen så ska samma lagar gälla oavsett om det är en man eller kvinna, eller ålder, eller etniskt ursprung eller religion. eller någonting, så är det Lagen ska gälla för alla människor, och det är, ju, det är ju någonting som är väldigt viktigt. Sen är det också så att vi har ju offentliga rättegångar. Det här är någonting som många tycker är jobbigt, naturligtvis, när man kommer själv blir åtalad. och Då kan du säga så här. Vad är det här? Det är en skolklass här inne. Kan ni, mm. säger de till mig som advokat. Kan du se till så att de lämnar sådana, Jag har ingen lust att de ska vara här. tyvärr. De har all rätt att vara här. Och sen finns det lite undantag. där det är ett exempel ett unga människor eller... Det kan vara väldigt spe speciellt. Men grund, grunden är att domstolar ska vara offentliga. Varför? Jo, därför att man ska kunna kontrollera den dömande makten också. Och Då är det ju främst inom media, naturligtvis. Därför att Här får ju då inte regering, eller riksdag, eller riksdagsledamöter eller ministrar lägga sig i. Och då är det ju viktigt att vi också kontrollerar domstolarna. på så sätt. Men samtidigt så är det viktigt att domaren eller domarna, ska inte känna någon press att döma på ett visst sätt. Mm. Och därför får domare inte sparkas hur som helst, utan de har en oerhört stark anställningstrygghet. Det är bara om de begår brott och så vidare som de kan förlora tjänsten. Det är en väldigt viktig sak att domarna inte kan sägas upp på, på ett sätt som andra människor har, mm. utan de ska känna att jag dömer bara efter lagen, vilket de har skyldighet till. Men det kan ju vara till exempel, som du säger, man kan tolka på olika sätt och då är domstolen fri att göra sin egen bedömning. Vilka olika typer av domstolar finns det, då? och vilka, vilken roll har de? Ja, vi har ju då allmänna domstolar, mm. eh, som alltså är tingsrätt, och hovrätt och högsta domstol. Och Sen har vi det som brukar kallas förvaltningsdomstolarna. Det är förvaltningsrätten, kammarrätten och högsta förvaltningsdomstolen. Det är två parallella system. Ska vi ta om dem bara en gång till? Då, tingsrätt, ja. hovrätt, högsta domstol. Tydligt. Allmänna. Ja. Förvaltningsrätt, kammarrätt och högsta förvaltningsdomstol. Tidigare kallades det för Regeringsrätten. Och I det här kan man de dela in två saker. Att alla de här Förvaltningsdomstolarna handlar just om myndigheter. Det, är, det kan vara allt från skatterätt till att man omhändertar barn till byggnadslov och så vidare. Allt som har med myndigheterna att göra. Det, det hamnar i den delen. Men sen är det lite krångligt, därför att de allmänna domstolarna är också indelade i två olika delar, kan man säga. Alltså tingsrätt, hovrätt och högsta domstol. Och det är dels det som... Liksom är staten mot den enskilda medborgaren, framförallt då när människa har begått brott. Och där kan man säga att det är liksom statens förlängda arm för att se till just att vi inte klipper till grannen när vi är sura på grannen hur som helst. utan Då hamnar man i domstol, och då är det en åklagare och så det, blir man åtalad. och Så, är det, domstol. så att det kan man säga, det är liksom staten som helt enkelt bestämmer att eh, så här får du inte göra, nu blir du åtalad. Sen har vi... Samma domstolar – tingsrätt, hovrätt och högsta domstol är en slags service för medborgarna. Så att Om du och jag var gifta och så får vi barn och så börjar bråka om dem i en vårdnadstvist då tycker vi att det är bra att domstolen löser den här konflikten. Därför att det inte är bra, att, liksom, det är inte bra för barnen om vi håller på och bråkar år efter år efter år. Och om du, exempel köper ett hus av mig och så tycker att det är ett väldigt ruttet hus, då är det inte bra att du och jag i förlängningen ska göra upp det här på olika sätt genom att gå ut och göra upp på gatan, utan då kan vi gå till domstolen som en service. Och Det här är, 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 är alltså samma domstolar som då dels utövar makten, över människor till och med då, dömer till fängelse, så att man är inlåst i många många år, samtidigt som man ger en service till medborgarna. Och, och det där är två helt olika saker, men det är samma domstolar som dömer. Tingsrätt, hovrätt och högsta domstol. Så att, eh, Det här är, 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 är den grova uppdelningen. Sen har man lite specialdomstolar, som arbetsdomstol, men det, det är ganska litet. Det här är det grundläggande, alltså allmänna domstolar och förvaltningsdomstolar. Mm. Och vi var vi lite inne på det, snuddade vid det men, men det här med domstolarnas oberoende. Ja. Eh, mer om det. Vad innebär det? Jo, Det är så att domarna eh, utses ju. Eh, i lite komplicerat, sätt men det är liksom intervjuer och det, det är ett öppet förfarande. Man söker olika domartjänster, och det är på olika nivåer. Här då. Mm. Sen så, så går det här, det liksom utreds in i något som kallas för Domarnämnden, och sen är regeringen. Som utser de högre domartjänsterna, men det är inte politiskt tillsatta tjänster. Och vi, utser, vi har ju också det systemet att regeringen utser till exempel justitieråden i Högsta domstol. Men det är inte som i USA, där man tar hänsyn till om de är demokratiskt lagda eller mer för republikaner. Utan Man har ingen aning om vad de här domarna röstar på. Och Man ska i alla fall inte ta något som helst hänsyn till det. Utan Det ska vara att de är helt opartiska och de, de ska kunna döma helt fritt utan några konsekvenser, och de kan inte få sparken på grund av hur de dömer. De ska vara skickliga jurister? helt enkelt. Det ska vara skickliga jurister. Men det är faktiskt också så att får du en domarkäns som är lite högre upp då ska du också faktiskt kunna leda arbetet och vara en duktig chef. också. Det har faktiskt också sin betydelse om det är högre domartjänst där man är ansvarig för, för ett stort antal andra jurister. Och så ska de vara oväldiga. Det är ett sånt där ord oväldiga, ja. vad det är nu exakt betyder. Objektiv. kanske. Men, men objektiva och oväldiga, det vill säga att de ska stå emot trycket från mm. andra. Alltså som kommer utifrån. Och det här är inte alltid så lätt. för Media kan ju trycka på ordentligt, särskilt när det är mycket känslor med. Om det är exempel mm. något mordmål eller sexualmål, varje gång. Det är det ett enormt tryck. Och går det dessutom en, en minister eller politiker ut och säger att jag tycker det här absolut ska dömas, och så vidare, ja, då blir det ett tryck på domstolen. Men jag tycker, att, jag tycker att domarna klarar det väldigt, väldigt bra, faktiskt, och mm. står emot. Så du tycker att det är det system som ändå funkar? Det tycker jag. Jag tycker, jag tycker att domarna gör ett väldigt bra jobb och står emot det tryck som kan förekomma. Men om jag då anser att domstolen har fel, mm. Nej. Kanske kan att, man... det, det är inte kanske kritik mot själva domarna, men alltså jag tycker att domstolarna är fel. vad kan jag göra? Då? Jo, då har man, det, det kallas för tvåinstanssystemet. Man kan ju överklaga en dom. Mm. Det är då då från tingsrätt eller från förvaltnings... Stol, till kammarrätt, och sen vidare till högsta domstolen och så vidare till högsta förvaltningen. Det var de här stolen. två delarna vi pratade ja, om. Där, och tingsrätt och, och, och hovrätt, där kan man eh, överklaga fast inte för de minst allvarliga brotten. till exempel. Då krävs det prövningstillstånd. Alltså, alltså, man får begära att det här målet ska tas upp. Men i allmänhet kan man säga att man har rätt att överklaga om det går emot. Det är viktigt också att man... Det, det här, där domstolen har dömt alldeles snett så ska det finnas en kontrollfunktion, Det vill säga hovrätten kontrollerar tingsrättens domar. Sen har vi Högsta domstolen, men det är lite annorlunda. Därför att De ska bara ta upp fall som är helt åt skogen. Om domaren har sovit, eller varit full eller någonting eller brutit mot, helt enkelt dömt efter en lag som inte finns. Eller om det är så att det finns något så predikat, intresse. Och det är, Det innebär att det här är väldigt viktigt för tolkningen. Det gäller framförallt nya lagar. Det har just varit så, Till exempel hur nya mordparagrafen ska bedömas har det just varit uppe i Högsta domstolen. Därför att man ger vägledning till hovrätt och tingsrätt. Och Det ser man ju också i rättegångar. Folk, advokaterna använder så här. Högsta domstolen har dömt det här i... Så det kanske var ja, 1982, S, och så vidare. Sidan då, 74. Och det här är, Högsta domstolen har den funktionen, alltså dels när det är uppenbart åt skogen men också för att ge predikatintresse. vägledning. Till och det ska man kan säga också är också en, en, en typ av rättskälla? Eller hur? Att man då kan använda Absolut. Mm. Du har ju lagarna i grunden, mm. men man har också, eh, när det ska diskuteras och när lagen ska tolkas, så har man Högsta domstolen mm. som predikat kallas det. I England och USA, till exempel, det bygger ju på predikaten på ett annat sätt. Men vi har ju ändå lagarna i grunden. Det är det viktigaste. Mm. Och sen har vi vägledning från Högsta domstolen. Mm. Och sen den andra delen då med förvaltnings... Hur var det där? Det är egentligen samma sak där. Du överklagar och i många fall så har du rätt att direkt överklaga, men du har också prövningsstånd till kammarrätten. Det är för att man ska ta bort de mest uppenbara fallen. Men om det finns anledning att tro att man kan ändra det här, då ska man få prövningsstånd. Men sen är det samma sak med, med att det ska vara predikat i Högsta förvaltningsdomstolen. Och resning, måste jag fråga dig. vad är ja, det? För något? För om det något? ibland. Ja, uh. och då är det så här att när det här är klart så kan det ju vara så att det händer någonting. Mm. Det kommer fram två vittnen som säger så här, nej, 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 nej vi vet att eh, det här var helt eh, fel. Den här personen som är dömd för det här... Vi var tillsammans med den här personen i, i Paris samtidigt som det här skedde. Eh, och Då kan man gå till Högsta domstolen och säga att vi ansöker om resning därför att det har kommit fram vittnen som säger att det stämde precis som den här personen sa. Han var i Paris den här dagen. Och här är det två vittnen som kan visa det. Och Då kan det här målet tas upp igen. Men det är väldigt svårt, därför att det ska ju ändå vara så att man ska vara... Liksom, man ska kunna lita på domstolarna, men det ska finnas en liten liten ventil och det är just resning. som, som är det och, och Då är det en ny omständighet och det, får bara, och det ska vara att den här omständigheten hade varit sannolikt ändrat utgången av målet. Och det är också så att det, det finns visst viss tidsgräns, jag tror det är ett år. Mm. Eh, och Så vidare så att det, det, ska, det ska finnas liksom gränser för det, i vissa fall för ett år. Eh, i Sverige kan man också få resning alltså när det har varit en friande dom. Åklagaren hittar två vittnen. De säger när man var på mordplatsen Då är det ännu hårdare regler. Då är det just när ett års men, men annars så, så är det eh, så att... Det, det här är väldigt väldigt speciella fall, och eh, det, det ska det vara. Men om det kommer fram att det här var ju helt feldömt... Det är ju en oskyldig människa som sitter i fängelse. Och vi har haft sådana exempel. Då kan man få resning. Men om man, då, som jag, hänger mig fast vid de här uttrycken att man ska tolka och tillämpa lagar... Det är, mm. Ibland framställs det som ett matematiskt system. Men ändå sitter advokater som du själv dags i domstolar och säger en sak och så säger dina advokatkollegor på andra sidan ja. någonting annat. Så här ska det tillämpas ja. och så här ska domstolen tolka det. Ja. Jag, och så vidare. Hur ska vanliga människor... Nu ska vi göra en utbildningsserie som vi håller på med här där vi ska prata om olika typer av lagar. Mm. Mm. Om du ska ge lite tips till människor, lite råd här på vägen som advokat och, och erfaren lagstiftare... Ska jag säga också. Hur ska de tänka i sin vardagsjuridik för att klara av det här systemet? Jag kan säga att eh, rättegångar är ju ett slags skådespel, det ska vi komma ihåg, där man har olika sidor som argumenterar för sin sak. Och det, det, är en, det är ju någonting som är... Där man just får höra, kanske i bästa fall, skickliga advokater argumentera. Jag älskar rättegångar. Jag har varit i länder, till exempel Italien där jag smiter in på en rättegång, därför att det är så otroligt spännande. Fast jag fattar inte språket. Men man förstår ganska mycket ändå. Man förstår när någon blir upprörd, man förstår när ett vittne blir pressat. och så vidare. Men det är ju ändå så att att man ska till att börja med komma ihåg börja att advokaterna representerar ju den ena sidan. Det är bättre i så fall att läsa domen. Och domskälen... Det är ju bara en liten del. Man kan få en dom på, på 200 sidor. det behöver man inte läsa allting. utan Man kommer till domskälen, den sista delen. Nu brukar det ofta bara vara på några få sidor. och Det är där sidär. domstolen beskriver varför. varför? Kommer fram till. och Där kan man väl säga att jag tycker domarna också har gjort en, en positiv utveckling. för De har ju allt mera nu presskonferenser och förklarar domen. Tidigare så var det bara så här, läs domen så får ni veta. Men där förklarar ju de. Hur, hur domstolen har kommit fram till det här. Men hur var det nu med tipsen? här till de vanliga jo, Tipsen är att man ska komma ihåg att advokaterna argumenterar för ja. den ena sidan. Och Man kan ofta se saker och ting på två olika sätt. Det gör vi också i vardagen på olika sätt. Och Hur ska man förhålla sig till juridiken i vardagen? Det är lite där jag vill landa. Just. Jo, men vi, hamnar, vi, alltså vi pratar om juridik hela tiden, fast vi inte tror det. Va? Okay. Vi talar om för, och, och, och vi, vi dömer alltså moraliskt. Det bygger ju liksom juridiken på. Vi kan ta ett exempel. Vi blir mycket argare, för det barn som tar mjölkglaset och liksom går runt och häller ut överallt. Eh, då blir vi mycket argare än om barnet kanske råkar slå omkull glaset. Men vi kan bli lite arga, för, för det har de gjort nu tre gånger samma middag. Och då har det här barnet liksom varit lite vårdslöst och slagit omkull det. Här. Då blir vi liksom kanske lite arga. Men vi blir ännu argare när någon går runt och, och häller ut det. här. och Det är ju det som man ser hela tiden i juridiken, oaktsamhet, uppsåt och så vidare. Så det här finns ju med oss hela tiden, och juridiken är ju ett slags språk, men det är ändå våra egna tankar om hur vi vill ha det. Och de förändras ju hela tiden, efter de värderingar som finns. Den lagarna speglar ju våra egna nuvarande värderingar. Vi kan ta ett exempel. exempel så att För, för inte så för, förskräckt länge sedan, men vi kan, i början av förra seklet då var det ju förbjudet att sälja sex, men helt okej okay att köpa sex. Det var alltså kvinnorna som straffades. Man tyckte att kvinnorna var de som borde straffas. Eh, nu är det tvärtom. Nu har vi insett att kvinnorna är i offer för det här. Och Det är männen, köparna. Så det, Vi har ju liksom vänt på det med de värderingar som vi har nu jämfört med vilka vi hade för hundra år sedan. Och det här är ju någonting som är, är viktigt. Juridiken är ju inte någonting som är annat än våra egna värderingar som som vi skriver ner och som vi beslutar om i demokratisk form. Bra jobbat! Mycket ja. Det här har du gjort förut, <laughs> tänker jag. Ja. Inte just det här, men det är ju intressanta frågor du pratar om. Mycket bra, mycket mycket. bra, ja. Tack så mycket. Ja. Därmed så är den här kursen från Juridik för alla slut. Den här handlar om statsrätt, om våra grundläggande principer och de grundläggande mekanismer och grundlagar som styr vårt samhälle och som också kommer att ligga till grund för den kommande juridik som vi ska prata om i alla de här andra intressanta programmen i Juridik för alla. Jag säger Stort tack för att ni har tittat på det här programmet och jag säger också och stort tack till Thomas Bodström för att du kom hit. Tack! Programmet presenteras av Dagens Juridik, Sveriges juridiska dagstidning. Lålig, din digitala jurist i bakfickan, var och när du vill, till en bråkdel av marknadspriset.